Om du har gjort den senaste uppdateringen i Zoom så har du fått det på svenska. Och det är kanske jättebra. Eller så blir du jätteförvirrad att breakout rooms plötsligt heter grupprum och att share screen plötsligt heter dela skärm. Om du hellre vill ha Zoom på engelska eller varför inte på något annat språk så går det faktiskt att byta. Men det är rätt så väl undangömt så jag ska visa vart du byter. Jag börjar med att stänga mitt Zoom-möte. Du behöver se till så att du har Zoom-klienten öppen på din dator. Och med Zoom-klienten öppen så går du längst ner i hörnan på datorn och så klickar du på visa dolda ikoner. Så får du upp ikoner för de program som är öppna på datorn. Och här hittar du ikonen för Zoom. Den är inte stor men den är där. Då får du muspekaren över den ikonen och högerklickar. Och här hittar du inställningen byt språk. Och här kan du då välja att byta till vilket som helst av de här språken. Och så snart du har startat om Zoom så är den på det språk du har valt. Fast jag tyckte det var kul att den var på svenska så jag gör om det igen. Lille pilen, högerklicka på ikonen, byt språk och gå tillbaka till svenska. Zoom startar om och nu har jag det på svenska igen.